Det är inte en kjol, det är en kilt! Snuskhund! Töntig, ufin, omodern! Det här är ju ufånigt. När jag inte kan hitta några snygga kläder vägrar jag gå! Sticker dit en liten stund. Låter de bli lite avisk på mig. Käka lite popcornläggor och dra därifrån. Men tänk om det är ett grymt skämt. Tänk om det är en garderobsavgift. Hur vågar de? Okej, jag går. Men jag ska vara personabel sen. Nej. Absolut inte. Okej, jag har bestämt mig. Jag ska gå. Och det är sant. Ja, det finnade kors. Jag kanske borde sitta snabbt! Då antar jag att priset går till den som kom tvåa. Det stämmer. En man som inte firar julen en gång om året. Utan varje minut av varje dag. En stilig nobelman. En man som opererar bort halsmallarna två gånger. Det är en intressant historia. Ni förstår att det som händer var